Jag tänkte överlämna lite grejer till Alexander Hellström från fansen och även en liten present till Per Kente. Jag tänkte väl kanske att man skulle sponsra lite grann med en present till Alexander för att han varit skadad. Han kan inte vara med under säsongen som vi hade hoppats på. Och se honom, han är en suverän back. Vad är det för godis som innehåller i det här då? Oj, det är godis, choklad, det är julmust, det är allt möjligt i den där korgen. Per Kente får även också en liten korg. Tilla heter jag från fansen. Så eftersom du är skadad och kommer bort troligtvis hela säsongen så vill vi höra dig. Att försöka klia på dig. Det där är till dig som står där. Ja, men tusen tack. Det är en korg från allt möjligt i den här korgen. Blommor i Björklöven, Sverige. Presentkort från Leka till dina barn. Du hade tre barn tror jag. Så tre finns där. Och så från Hemmakväll, fitness, kampsport för din ära. Och från Önska. Men tusen tack. Varsågod. Ja, det är rörande. Verkligen. Så hoppas vi alla att du kryar på dig. Ja, men det ska jag göra. Tack för allt stöd. Det betyder jättemycket. Tusen tack. Och så hälsar du grabbarna där. Kör ända in i kaklet. Ja, nu klappar. Jajamän. Kör på julklappar. Så kan jag passa på den här. Du träffar grabbarna sen, va? Ja, det är laget. Jajamän. Då ger det till dem. Det ska jag fixa. De kan också behöva lite godis där nere. Ja. De gör ju kanonbra, grabbarna. Det gör de. Bara kriga på. Jag önskar att man kanske hade Pers lugn där. Eller att man... För hälsan. När det matcher. Men och... Ja, vi önskar er all lycka till. Ja, men tusen tack. Vi saknar er på läktarna. Det är inte alls samma sak utan fansen på plats. Det är klart att det känns. Ja, det gör det för oss också. Man sitter framför TV:n, man blir riktigt arg. Ja, men vi längtar tills ni är tillbaka. Jajamän, det gör vi också, jag lovar dig. Bland alla fans på... Ja, hela Sverige troligtvis. Ja. Har varit med och samlat in de här pengarna. Nej, men tusen tack till allihopa. Och Per, såklart, har du också en chokladask och en liten påse. Tusen tack. För ditt slit och jobb. Jag har inte gjort någonting ännu. Du har gjort enormt mycket. Och dina kentekambet, det slår allt. Ja, vi får se om det blir några nya då med i år. Men... Det gör ingenting. Men tusen tack och jag känner mig jättehedrad. Och... Sen finns... när vi ändå filmar så får vi önska alla fans och... Alla som har stött oss hela åren är riktigt god jul om det inte kommer något julavsnitt här snart. Nu har du ju följt med livet. Ja, det här hade du inte förväntat dig, va? Nej, det hade jag inte gjort. Det är rörande verkligen. Vi har så otroligt fina fans och det är jag så tacksam för att ha fått spela här så länge som jag har gjort och inför de här fansen. Och, ja, det är verkligen hedrande. Vad trodde du att du skulle komma hit på för möte idag då? Ja, nej, jag kan inte säga att det var fans, men jag hade ingen aning faktiskt. Nej, det är tusen tack till alla där hemma, verkligen. Ert stöd betyder så otroligt mycket för oss. Ja, hur känner du nu då med allt liksom elände? Det var inte bara corona som ställde till det, utan det var även en skada som sabbade hela säsongen. Ja, det känns såklart tungt. Det är tredje året i rad när jag blir skadad och har gått gipsad fram och tillbaka. Jag har inte kunnat träna, jag har inte kunnat göra mig själv rättvisa riktigt tycker jag. Och det här varit lite grann igen känns det som. När man känner att jag ändå har kunnat träna en sommar och sen så åker jag på den här skadan så pass tidigt på säsongen. Men det är som det är. Det har känts väldigt tungt, det är tråkigt. Men ja, jag ska försöka läka ihop min kropp till att börja med. Det är rätt sargad just nu faktiskt. Så det är... Så längtar jag efter resten av säsongen. För det kommer att bli en otroligt spännande säsong. Så det ser jag fram emot. Man blir ju faktiskt röd. Det är ju, än har inte jag gjort så jäkla mycket. Jag säger ju att till Alexander, han är ju värd om det. Men jag behöver inte godis ännu för det jag har gjort. Men det är skönt att man är uppskattad bland fansen och vi uppskattar dem. Och förhoppningsvis så kan vi betala tillbaka senare.